Hallå Sofia. Hej. Vad sitter du och läser? Nej, jag läser lite tidningar. Eller, vi är på Greyhound Race. Derby Lane är vi på. I St Petersburg, inte Ryssland utan strax utanför Tampa i Florida. Och vi har bettat på hund nummer 1, 2 och 5. Första race. Är du taggad? Tror du att vi har plockat ut vinnare? Så hundarna är ju precis förbi här. Ja, och så hade vi en quinoa-box, eller vad var det? Quinela-box, som innebär... Att vi har de här tre hundarna, 1, 2 och 5, som måste komma 1 och 2. Ja. Och sen på andra racet sen, men nu börjar de snart. Då håller vi tummarna för det här. Ja. Jag tror det är mycket här. Tror du det?